Ja, Patrik Selin som gjorde det oerhört viktiga 5-5-målet. Det måste väl ha varit ett av de viktigare målen i din karriär, eller? Ja, det var nog det viktigaste, helt klart. Det var, ja, det är svårt att skriva, förbannat härligt. Kan du berätta om målet? Ja, jag kommer där på kanten, får en bra pass, jag vet inte om det är från Tim eller någon, så lägger den under klubban på honom och försöker hoppa in innanför honom och bara sprätta upp den. Och jag gick in, så att det var, ja, helt otroligt. Och sen seger efter straffar. Efter Landers straff där, så var det som, jag vet inte vad man ska säga, det ser ut som ni hade vunnit VM-guld ungefär. Var det sån känsla eller? Nej, men det är hela tiden allting handlar i stort sett när man kommer hit med journalister och allt möjligt, att det är Kanada, speciellt från svensk del, och att vi lyckas slå dem här inför 19 000 röda, ett rött jävla hav, och lyckas slå dem, det är, ja, helt fantastiskt. Och nu slipper ni kvartsfinal, vad betyder det? Ja, vi får en dag mer ledigt. Det var en riktigt tuff match idag och det är säkert många som kommer att vara trötta och sådär, men det är bara att ladda om, och spelar inte så mycket roll vilka vi möter, utan vi ska spela vårt spel och